Visste du att om en film är textad på YouTube så kan du få den texten översatt till i princip vilket språk du vill? Börja med att föra muspekaren över filmen och klicka på symbolen för textning så att du aktiverar textningen. Klicka sedan på symbolen för inställningar och välj översätt automatiskt så kan du välja vilket språk du vill ha. Och då är det färdigt. Det här funkar för närvarande bäst på datorn. Jag har testat i telefonen och då fick jag väldigt mycket färre språk att välja mellan.